Jo, jag tänkte berätta mera ingående nu vad som hände. Jo, jag gick där till minoritetsmöte. Idag är 20 februari 2018. Och det stod på webbsidan att det var öppet möte för allmänheten. Och när jag kom in i kulturhuset så var det redan på gång. Och Petri Salonen och flera andra väldigt härliga finnar stod där och bordet var dukat och mysigt. Med mackor och tårta och kaffe och te. Så jag installerade min kamera och gick för att hämta te. Så kom Petri Salonen fram till mig och sa till mig att det här var inte möte för andra än bara finnar. Och jag undrade då hur kommer det sig, för finnarna har ju faktiskt är bara en av minoriteter. Och det var ju öppet möte för alla minoriteter och övriga. Det var öppet möte helt enkelt. Men så sa han till mig att han personligen tyckte inte om min fokus på urfolk. Och att det här mötet hade ingenting med urfolk att göra. Och att jag fick inte öppna munnen, sa han till mig. Båda. Så var det. Så för att jag skulle kunna stanna på ett öppet möte. Och jag sa till honom att man kunde väl säga ett par meningar om urfolk i varje fall. Nej, tyckte han inte. Så jag fick inte öppna munnen. Så jag gick och satte mig förvarnad om att inte finnas där på något sätt. Och ingen frågade heller under mötets gång vem jag var. Och ingen ville att man skulle presentera sig, fast det var bara några 12 människor där. Så det var Petri Salonen som körde sin egen race där. Det mångt och mycket sin politiska uppbackning av stackars finnar som ska bli kallade minoritet nu i det här Östersjöregionen där de har varit urfolk i tusentals år. Bara för att jude minoriteten ska få alla rättigheter. Och man fick ju veta där också att de kommer att få rättigheter i äldreomsorgen, i skollagen, i socialtjänstlagen. De kommer att få alla minoritetsrättigheter. Så de kommer inte behöva kunna svenska, judarna. De kommer kunna få alla sina nödvändigheter på sitt språk. Som ingen av oss i Östersjöregionen förstår eller ens kan läsa. Så är det. Och Petri Salonen, han jobbade väldigt hårt för att de ska kunna få dessa rättigheter. Och stackars finnar, de blir verkligen lurade in i det här. Så finnar används för att judar ska ha judeskolor, judebarnomsorg, judeäldreomsorg, socialtjänst, allt på judiska. Och finnarna hjälper till det. De förstår inte ens riktigt hur deras rättigheter att vara urfolk ersätts med minoritetsrättigheter. För judarna skulle inte kunna få några urfolksrättigheter. Så de hittade på det här med minoritetsrättigheter och väldigt smart och listigt, det måste man säga. Men kontentan av detta är ju att nu när de planerar att
massmörda alla som kommer inte att underordna sig judarnas rasistiska härskarvälde. Senare kommer ju finnarna vara väldigt olyckliga att de hjälpte till att ordna detta. Senare, när det kommer att gå till nästa stadium som redan är aktivt i USA, där flera tusen koncentrationsläger är aktiverade som heter FEMA camps, där de som har inte haft medel för arbetsmarknaden. För först gör de oss inkomstlösa för att vi inte jobbar i deras verksamheter, deras slavläger. Sen ser de till att vi är bostadslösa. Och sen när de kommer de efter de bostadslösa. Efter de hemlösa människorna som de stoppar i koncentrationsläger i USA, och där finns giljotin som de mördar dem med. Och det är planerat att massmörda 90%. 90% av människor. Och det har ju Barbra Spectre berättat till alla, att de som kommer inte beblanda sig, de europeer som inte inordnar sig i rasblandningen kommer inte att överleva. Och det är det som genomförs genom minoritetslagstiftningen. Att de får det här genomfört. Väldigt bekvämt. Och Petri Salonen hjälper till så gärna. Jag blev tillsagd att jag får inte öppna munnen av Petristallarna, som sa att jag får inte yttra mig under mig. Ja. Så är det. Ja toinen. Me osataan ihan mitä tahansa. Niin. Voi sitten tarkoitus tehdä mitään kirjaa, joka julkaistaan sitten. Ei sitä tiedä. Ei sitä tiedä. No se voi... Miten? Kirjoituskone. Justin puhuu. Kyllä voi kirjoittaa myös tietokoneella. Niin. Vanhaan aikaan, kun kävi koulua, niin silloin oli semmoisia rannikuskipaketteja koulussa. Niin oli. Mä sain aina kirja. Mä sain taas muutaman kirjan semmoista. Mun äitini sanoi sitten loppuluksi, että voi kauhean, kun silloin oli niin nätti käsiala nuorena ja nyt sen käsiaste ei saa selvää. Se huono, niin se käsiala, jos no, paljon kirjoittaa. Niin, ja sitten kun niitä ostaa kirjoilla. Sitten niin sitten ei tule sitäkään vähän. Tänä päivänä, kun mä yritän kirjoittaa esimerkiksi joulukortteja, niin ajattelin, että nyt kirjoitan. Niin nyt vaan menee vikaan. Harme. Mitäs? Kauankohan tämä kirjoittaa? Kyllä
Voi olla näitä päiväjärjestystä petyille kolme kerrassa. Voisiko se, että sinulla on meidän päiväjärjestystä? Minä? Se ei ole siellä varmista. Se on hyvä. Minä vaan ajattelin, että minä soitan kotiin. Se ei ole hyvä. Selvä, se on hyvä. Anna minulle. Anna minulle. Se on hyvä. Se ei ole montaa kättä. Härligt, varmt välkomna hit. Som vanligt, när inte alla kan finska, så är säkert på Peter och Naffi. Har de inget tolk? Nej, det är skamligt. Det ska finnas tolkar i den här kommunen. Ja, men vi tar det här på svenska. Jättevarmt välkomna hit till dagens finska förvaltningsområde, samrådsmöte. Innan jag inleder öppna mötet så skulle jag säga att vi hade ett väldigt bra seminarium idag om minoritetspolitiken. Lennart Rodin som är nationell utredare kring de här frågorna höll en fantastisk presentation. Och sen hade vi en tjänsteman från regeringskansliet som höll också en väldigt bra presentation. Erik Arnel. Hellström. Ja, jag fick blackout på hans namn där, men det var väldigt bra. Det som var väldigt roligt, som han från regeringskansliet sa då, Erik, är att den satsning som vi gör på skolan här är så att säga anses som en pilot i hela Sverige.
att regeringskansliet med stort intresse kommer följa det här. Så jag passar ju givetvis på att säga att Alice var kung är hjärtligt välkommen att besöka verksamheten så att vi kan få mer uppmärksamhet. Och jag tycker att det märktes både på Lennart och Erik att Haninge ligger väldigt långt i de här frågorna just när det gäller finns förvaltningsområden, nationella minoriteter och vårt arbete med Romer. Så jag tycker det kändes väldigt, väldigt skojigt. Vi har väldigt mycket mer att göra. På det här mötet så fanns ju alla nämndordföranden utom ett och vi hade alla förvaltningar på plats. Och det som regeringskansliet sa och som kom i den nya propositionen det är att man förväntar sig att kommuner och landsting fastställer målsättningar och riktvärden för arbete med minoritetspolitiken. Man förväntar sig, i princip säger regeringen så här, ni kommuner har inte gjort tillräckligt, nu är det dags, nu kommer de säga till på ett helt annat sätt. Och där kan jag redan ge en heads up att vi i den politiska ledningen har diskuterat de här frågorna. Jag tror att vi kommer att så här vara föregångare i de här frågorna. För det är väldigt viktigt att vi strukturerar upp vårt arbete kring de fem nationella minoriteterna. Det är valår, Petri. Ja, det ser jag. Det är valår. Men det här gör vi inte bara för att det är valår. Vi gör väl inte för att det är valår, men vi gör inte bara därför. Men som sagt, varmt välkomna hit. Jag förklarar mötet öppnat med någon glädjande besked om ett väldigt bra seminarium. Då ska vi se, då har vi en dagordning utskickad. Jag har fått frågan hur länge vi ska hålla på. Jag tänkte bara säga att min ambition är att vi ska vara färdiga till 7. Mm. Låter det som en bra idé? Mycket bra. Gäll och sätsumma på finska. Mm. Och om vi inte kommer in så börjar jag prata finska. Ja. Ja, vi börjar med punkt nummer 2, ansökningsläget till skolvalet. Info från Vikingaskolan. Tyvärr har vi ingen från Vikingaskolan här idag. Men Sanna, vet vi någonting om ansökningsläget? Ja, både Evelina och Johan kan beklaga att de inte kunde komma, det krockade med annat. De är annars alltid villiga att komma och informera när vi frågar om saker och ting. Vi hade hoppats på att vi skulle kunna ha några siffror att presentera idag. Vi har inte det. Det finns en aning om, det finns i alla fall sökande till, men vi vågar idag inte säga hur många, för det kan eventuellt ha skett någon missförstånd i om man har klickat i för klass på Vikingaskolan, för de har i år en ny blankett där man aktivt kan gå in och välja Sverige eller tvåspråkig klass. Och då kan det ha blivit någon slags missförstånd där, så de vill undersöka det här innan de ger oss riktiga siffror på vad utfallet helt har blivit. Okej, då hade vi tyvärr inte så mycket mer att ge där. Det var bra. Då vet vi om att det finns i alla fall sökande till det klassen. Men det vi vet om i alla fall är att det har gjorts väldigt fina kommunikativa insatser kring det här med klassen. Och det känns väldigt bra. Finns det några frågor kring det här i dagsläget? Annars återkommer vi till skolfrågan. Yes, jag tog aldrig förlåt. När vi skulle öppna mötet så fanns det ingen punkt om godkänd dagordning. Men jag tänkte att om vi har frågor så kan vi plocka upp de särskilda frågor när vi pratar om de övriga frågor. Eller har ni ett särskilt att lyfta upp nu? Nej? Men då kan vi ta om det dyker upp frågor på övrigt så kan vi dammsuga upp allt. Då ska vi se, då är nästa punkt. Det är Haningedagen, program och innehåll. Sanna, jag tänkte lämna ordet till dig. Börja med. Ja, alltså, som jag idag sa på seminariet också när jag presenterade vad vi brukar göra under året, vad vi gör liksom kontinuerligt och vad som är återkommande per år och så. Då är Haningedagen en av de dagarna där vi har verkligen möjlighet att exponera att vi finns i förvaltningsområde och vi har ofta kulturella inslag och så. Så att, och det kommer att ligga i september. Man har diskuterat om 8 september. Det är dagen innan valet också. Vad jag vet så kanske man diskuterar om det datum. Men jag är osäker på. Så jag kan inte idag säga exakt vilket datum det blir. Men vi behöver här. Bara ska man diskutera lite öppet. Vad är vi intresserade av att ha i innehållet? Är det något specifikt jag som samordnare ska tänka på? Vi brukar alltid ha ett informationsbord med material och sådär och som alltid är bemannad hela dagen så att den är öppen för alla att komma och ställa frågor och diskutera saker och ting. Men finns det andra tankar, önskemål om vad vi ska göra under den dagen? Mm. Lite fritt ord så, tänker jag. Ja,
Vad tänker ni? Alltså, och vi behöver också diskutera, för att vi brukar också inledningsvis på året bestämma hur stor budget vi lägger på Haninge. Behöver vi också fatta något slags beslut om det? Ja, just, annars så kan vi överlåta den budgetfrågan kanske till förvaltningen. Mm. Ja, om vi kommer med idéer. Eller vad tänker ni? Jag lämnar ordet fritt, det är helt fritt. Ni får säga till om ni vill sätta en summa, om vi har några idéer. Annars kan vi överlåta det till Sanna och fundera och bestämma det. Jag har en fråga. Ja. Vill man att det enbart ska vara en finsk inriktning eller ska man kunna tänka sig för någon annan minoritet? Ja, också. Det som alltså informationsbordet, den är inriktad till alla minoritetsgrupperna. Men tyngd på finska och romska. Okay. Jag har tänkt om man kunde visa upp liksom något annat på det viset gör att intresset. Petri, vi är väl efter dagens seminarium att alla ska ha plats, alla ska ha möjlighet. Alla minoriteterna. Ja. Det sa ju Lennart väldigt tydligt. Mm. Ja, det är ju precis. Det är väl det som man... För de nationella minoriteterna som vi ser väldigt, det är ju finska, sverigefinska och det är romer. Det är om man skulle kunna hitta något program så att säga som inkluderar... Vi har många samer också i Stockholm. I Stockholm, ja precis. Så man skulle kunna göra... Mycket mer än man tror. Jag tror 20% av den samiska befolkningen bor i Stockholm. Är det något sånt? Missförstånd här, det är nämligen så att det är liksom kommunen som sådana ska ta hänsyn till alla de här minoriteterna som finns. Men när det gäller just det, speciellt just den finska frågan, så det är ute i kommunen att hantera och det har vi hanterat utifrån det finska förvaltningsområdets målsättning. Okay. Så det är inte samma sak, det är lite missförstånd här. Det är väl också då, som om jag fattade det rätt också, att statsbidraget och de medlen som vi har ska rikta sig till det finska. Så jag kan exempelvis inte köpa in samiska scenkonstakter eller sådär för finsk förvaltningsområdes pengar. Ja, det var absolut inget yrkande utan bara en fråga. Man kunde väcka intresset på något annat vis. Skulle du kunna göra det när det är informationsfrågat om man kunde berätta någonting där? Alltså när det är programmet så är det nog på finska och romska. Vi har ju samordnare för romska frågor och då kan man ju berätta för att de har möjligheter att kontakta kommunen då för att få möjligheter att utifrån sina egna intressen och förutsättningar anordna något som liksom är lämpligt att ha idag. För det är inte min uppfattning är riktigt lämpligt att vi blandar ihop alla de här. Nej. Okay. Har ni några tankar om så att säga finsk underhållning eller program som ni vill spela in idag eller om ni vill spela in det senare? Det vi skulle kunna göra att om vi inte kan landa det idag så om Sanna kan forma och sen skicka ut en tanke till oss i samrådet i efterhand. Yksi kaksi. Nu har de varit så många gånger i kommunen. Ja, men nu är det helt annat. Nu är alla där, om det är nu här på torget eller vad det nu är. Då är det alla här och lyssnar. Det är helt annat än när det är någon som våran fest och vad och jordbrus har haft fester. Och ni har haft dem där på kommunhuset och överallt. På det viset. Mm. Men det är inte alla människor som kommer dit. Ja, och det här är dagtid också. Det är inte så många det, kanske det som man träffar då. Nej. Då skulle man kunna ta sig till det. Ja, men då noterar jag att det är önskemål. Ja, det är det. Samtidigt är det ju så här också att vi har flera olika sådana här artister och orkestrar i Sverige som är aktiva. Så man kunde ju lyssna på lite eller titta lite närmare på vad är det för någonting och kan det vara intressant för att jag tycker lite variation kan vara på sin plats också. Mm. Och samtidigt utifrån tänker det... modern populär kultur. Och sen tänker jag på om det skulle, som förra året till exempel, vi hade en orkester och det var ju väldigt mycket yngre personer och det här med tanke på att försöka hitta någonting som skulle
passa för dem också. Mm. Så gärna komma med olika förslag. Yngre profil. Mm. Jag tänkte på den här, hon heter väl Davia med Månskens orkester. Ah. Är ju också finsk och sjunger finska låtar och svenska. Och vad hette hon? Nu kommer jag inte ihåg. Som var i Kvällsöppet, eller vad heter det? God kväll, programmet. En finsk, nu kommer jag inte ihåg lilla namn. En finsk tjej. Hon gör mycket musik och hon sjunger. Från Göteborg, Maria, Miriam Brian. Nej, inte Miriam Brian. Visserligen hon också, hon är ju bra. Men det var lite äldre. Lite äldre än hon? Lite grann, inte en gammal. Men lite musik alltså? Ja. Hon var och sjöng, hon hade, det var inte alls så länge sedan. Du kommer ihåg också att hon var i tv under namnet. Ja. Jag kan plocka fram dem. Ja, absolut. Jag har det säkert. Räckte du upp andra? Nej, du räckte inte upp andra. Nej. Ja, vi skulle kunna göra så här för enkelhetens skull. Vi har haft lite det, så vi vill ha lite variation, lite mer ungdomligt och så. Och sen har vi ju möjlighet, så får vi kolla hur programmet ser ut. Man kanske kan ta också Uxikaxi, för de har ju varit otroligt uppskattade. Men alltså, vi vill ha lite variation. Kan inte vi göra så här att vi lämnar den här frågan, vi har lyssnat på lite grann. Om ni har tankar så mejlar ni det till Sanna. Mm. Så får man och Sanna ta fram ett förslag och så mejlar vi det ut det till samrådet. Vi har ju faktiskt en träff också 8 maj. Då kan vi ju faktiskt fastställa en slutgiltigt ett förslag till Daniel-dagen. Men så att Sanna har fått en liten idé om vad vi ska jobba med. Inte talande barnen. Vad sa du? Talande barnen sjunger. Ja, det skulle kunna vara roligt faktiskt. Från Kaltele. Men vi skulle väl kunna göra så att vi återkommer till den här frågan. Vi spånar lite vidare på programmet. Mm. Nu är jag gammal Haningedagsgeneral, så då vet jag att 8 maj så är programmet redan spikat. Ja, men jag tänker mig så här, då får du presentera programmet också. Vi presenterar det, ja, alltså, så jag behöver det. Inte vänta på. Nej, så att jag kommer snart bli kontaktad av projektledaren. Tror jag, så. Ja, men jag tror att vi känner, efter den här diskussionen känner vi till försiktigt. Ja. Det tror jag är bra. Sen tar vi en presentation på nästa Haningedag. Förlåt, på nästa samrådsmöte. Mm. Och så blir det dåligt så skyller vi på det. Ja. Jag skojar. Finns humor. Ja. Nej, det är jättebra Sanna. Det är jättebra. Har ni några idéer nu så hör av er till Sanna så får ni som möjligt. Det är jätteviktigt. Kan vi lämna den punkten? Och som sagt, har ni inte beslutat det? Jag har inte bestämt datumet ännu, det är ju troligen 1 eller 8 september. Ganska stor sannolikhet. Jag lutar åt 8, men det är inte helt klart ännu. Och det innebär ju att om det är den 8 så kommer det politiska valet få mycket utrymme. Men alla är inte där för att lyssna på val, de lyssnar också på musik. Och då kommer vi vidare till nästa punkt. Valdebatt 21/8. Det är val i år. Birko sa det, är helt korrekt. För 4 år sedan, i september, i augusti eller september, så anordnade vi en minoritetspolitisk debatt. Kommer ni ihåg det? Vi satt i det rummet. Det var inte jättemycket folk, men det var en ganska trevlig debatt och bra debatt. Ja, det var ju fullsatt med de platserna som var där. Ja, det var det, absolut. Alla 5 stolarna. Ja, det var 12 säkert. Ja, men det var en bra debatt. Men det fanns inte mera plats. Och det som vi funderade lite grann när vi hade ordförandeberedning, jag och Sanna kring det här valdebatten. Att, jag menar, det som vi hörde idag exempelvis, det, här, det är viktigt att minoritetspolitiken kommer fram i valdebatterna på något sätt. Och det som är en tanke vi har, jag kastar ut den så får vi resonera kring det. Men skulle vi den 21/8 kunna få till den absolut hetaste och bästa debatten som handlar om minoritetsfrågor och Sverigefinländernas frågor? Alla politiska partierna är på plats och det är 100 pers som är på plats minst och lyssnar på den här debatten. Det är liksom otroligt ägare. Det är absolut bästa debatten. Och min andra fråga, skulle Reipas kunna hjälpa till? Där kom det. Ja, där kom det. Ja, men vi är ju stöttepelare. Vad var då? Ni skulle inte stå där om inte vi fanns. Vi. Nej. Så här, anledningen till att just där, vi hjälper till väldigt mycket. Vi hjälper till väldigt mycket praktiskt. Precis som vi ska inte ha, men vi, om det skulle vara väldigt snyggt om vi kunde göra det tillsammans. Så det är den organisation som är mest dragig.
Och det är en fråga jag har. Du har rätt. Vad sa du? Du har rätt. Ja, jag har väldigt rätt när det gäller engagemang. Och det är för att vi tänker att vi, när vi diskuterar att just den här presentationen, att vi måste ha minoritetspolitiken i fokus i den politiska debatten också. Men annars så blir det så att vi inte har det. Jag menar, kan vi göra något som är väldigt bra? Och problemet är att jag och SA kan inte riktigt ordna en sån debatt, för vi är också berörda av det här. Som politik. Ni är så okunniga som ni kan inte det. Ja, precis. Så det är en liten fråga som jag har. Skulle vi kunna göra det här på ett bra sätt? 28 oktober, en riktigt bra valdebatt. Ja, varsågod. Petri, det här är att vi är en massa finländare som bor här i kommunen. Och en stor del är pensionärer. Och de kommer inte när någonting är på kvällen. Jag är pensionär själv, men jag bor så nära så att jag kan nästan krypa hit. Så. Men de vågar inte gå ut. Ni kan skaffa bussen. Det hjälper inte. Man måste gå till bussen i alla fall. Det finns... Vad är det för dag den 21 i åttonde? Det är väl en tisdag, va? En tisdag. Man skulle kunna ordna det mitt på dagen. Ja, på eftermiddagen. Vi skulle kunna ordna det mitt på dagen, absolut. Alltså i kvällen är inte det viktigt. Kan inte fritidspolitiker. Nej, men du har ju tänkt att det är första dagen. Men vad gör politiker? Politikerna för ett... De som arbetar och de som går i skolan. Ja, det är. Nej. Och det skulle ju vara väldigt bra om man fick 30-50. Det är det här som är lite grann utmaningen. Kvällstid så skulle inte de äldre komma och då kan inte de yngre komma. På kvällstid så vet vi inte om de yngre kommer när de har tid. Funkar det inte med lördag då? Eller hur? Ganska många ändå som jobbar normala tider är lediga på lördagar. Inte jag, men... Nej. Ja, visst. Kan man säkert ordna om man bestämmer det tidigt. Men det kan inte vara den 18, för det är en annan aktivitet idag. Då måste det vara helgen efter. Vad är det den 18? Det är skärgårdslinjet. Jaha, okej. Okay. Då skulle det kunna vara den 28. Förutsatt att det inte har någon dag något mot all förmåga. Tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, 25 så. Nej, 25, det är väl 28. Var 21 en tirsdag? Ja, det är förlåt. Det är almanackan i sån här mobiler. Det är 25, det är 25. Ja. Är lördag en bra tid? Ja. Ja, det är främtisdag i så fall. Ja. Vi skulle kunna hjälpas åt att få till en riktigt rejäl bra debatt om minoritetspolitiken och äldrefrågorna om skolan och allt annat. Alltså det som är min tanke är att vi fyller ett rum, alltså som hundraårsfesten, att vi fyller det här rummet med folk. Sen har vi alla partier som sitter i kommunfullmäktige som får ta till svars och svara på alla frågor. Då behöver vi både yngre, vi behöver äldre, vi behöver liksom alla generationer. Det måste vara den absolut bästa debatten, för att syftet med det också, det är vad jag tänker mig lite grann, det är ju att om vi har en bra debatt med mycket folk så uppmärksammar ju minoritetspolitiken på ett helt annat sätt. Att visa på att det här är faktiskt viktigt för folk. Och det kommer politiska partierna att se, jag tror att det är väldigt bra. Sanna, varsågod. Jag tänker att, för då gäller ju det här alla minoritetsgrupper, ja. Eller hur? Mm. Det är väldigt lätt, jag gör det själv, att jag tänker väldigt mycket finskt, liksom, för det känns som mitt område. Men det här är ju ett ypperligt läge att öppna upp för samtliga minoritetsgrupper. Och jag kommer ju naturligtvis finnas tillgänglig för er samarbetspartner i detta, om ni vill göra detta. Att jag kan försöka få lite kontakter med andra minoritetsgrupper, om de nu inte kommer från Haninge. Be folk komma utifrån Haninge också. Väl, eller? Är det bara Haningebor vi vill? Ja, det är ju i och för sig det lokalpolitiker. Ja, det kommer ju vara. Det är så jävla svårt. Men det är i alla fall öppet för alla liksom. Jag tänker på romerna som vi har kontakt med. Ja, det skulle vara förstås. Men alltså, vi skulle bara få till en ordentlig debatt om minoritetspolitik. Då skulle man kunna inleda det med en kvarts föreläsning om minoritetspolitiken. Ja. Faktiskt. Man skulle faktiskt kunna ha en person som är en duktig debattör, som inte debattör, moderator. Moderator, som... moderator
som skulle kunna föreläsa först om minoritetspolitiken och sen som leder debatten. Så det skulle kunna vara liksom att vi skulle kunna göra något väldigt bra där. För det som vi behöver göra om vi gör en debatt, tänker jag, att det, alltså, ha en debatt i det rummet är bra. Alltså det blir också kul, men vi tänker oss att vi har möjligheten att göra något väldigt stort att uppmärksamma minoritetspolitiken. Är ni tända på idén? Tycker ni det är spännande? Jag tänker att det låter jättebra, verkligen. Om man kan göra så att det är någon som kanske inte är så mycket involverad att kan leda och ställa frågor till olika partier. Det låter ju bra, tror jag. Vi kan göra så här också om ni tycker det är intressant. Vi kan ju faktiskt, vi kan väl hitta ett sätt att göra det tillsammans. Alltså jag tänker mig om ni skulle kunna hjälpa att få hit pensionärerna. Och vi skulle kunna försöka få hit ungdomarna, så skulle vi kunna försöka hjälpas åt och göra det tillsammans. Alltså, jag ställer inte frågan över. Det är jävligt duktiga, 100-årsfesten var jävligt bra. Men alltså, det viktiga är att vi får till det här, att det blir bra, riktigt bra debatt. Bildsättningen av politikerna ska höra att det här är viktigt. Och det är bara en förutsättning att det skulle vara bäst att vara på lördag eftermiddag så att de alla vågar komma. Mm. Vi kan inte bära dem hit, men vi kan finna dem på något annat sätt. Men var en eftermiddag 15 eller? Är det eller 14 eller något. 14, ja. Hästarna hinner inte gått. Va? Hästarna hinner inte gått. Det är ungefär 14 till 15:30 då, eller? Cirka. Ja. Då gör vi det då. Men det innebär att det var väl annat, det 21 i stryket då. Ja, jag tror vi, det stryker vi i så fall. Då blir det här ersätter samrådet. Ja, det blir ett samrådsmöte i augusti, ja. det är så mycket annat. Det är så mycket annat. Jag vill föreslå att vi stryker. Ska vi bestämma att vi har en debatt den 25-28, klockan 14. Och så börjar vi prata med alla människor om det här. Finnar, romer, fornedalingar, samer, alla judar. Och vi får göra någon kampanj, trycksaker, något vi kan göra ut. Är politikerna hemma då? Jo, det är ju vad de ska. Jag tror att det är det värsta att få hit. Eller svårare. Vad har år? Jag visste. Ja. Vet du vad vi gör, Sanna? Du kan direkt kolla den här lokalen ledig. Och sen gör vi så att vi gör en inbjudan till alla gruppledarna i de mycket partierna. Datumet redan nu, så vet vi att de är på plats. Och så är det fokus på kommunfullmäktige och valet. Då kör vi. Kul. Härligt. Och vad kostar detta? Hur är det? Går det ifrån våra pengar? Ja, det kostar inte så mycket. Det, där. Det går ifrån finska pengarna. Från statliga medlemmar. Men vad heter det? Då är det hyra här och så ska vi servera någonting också. Ja, det är klart. Vi har lite servering. Det ska vara trivsamt och så. Det är inga stora kostnader. Det är servering. Om vi inte har ett samråd, det är inte... Nej, just det. Men det är nog pengar för lördagen istället. Men då jobbar vi vidare med det här och vi hjälps åt med det här. Ja, vi gör det här tillsammans, vi ordnar. Mm. Ja. Vi kanske ska alla bli politiker i samhället. Men jag tycker att det skulle vara trivsamt. Jag skulle väl inte vara politiker. Det kan väl vara trevligt. Ja. Då har vi bestämt att vi har en valdebatt om minoritetspolitik den 25-28. Och nu börjar vi också fundera på vem som skulle kunna blodda i det. Då är det stark minoritets, någon som är nog bra i minoritetspolitiken som skulle kunna förklara det sen hålla i debatten på ett bra sätt. Måste fundera på det. Mm. Då lämnar vi den punkten. Exakt. Ja, jag tänkte på honom också faktiskt. Ja, du hörde det när jag sa det. Jag tänkte på det på Lennart. Det är en fråga om det är en sån forum. Men det tror jag han skulle... Nej, han skulle vara den duktigaste. Men är det väldigt... Han är väldigt involverat i det hela, så det blir lite för jobbigt för dem som inte är involverade. Han kan ju sänka nivån något. Va?
Finns det någon som jag fattade, det var bra nivå. Det var någon som är duktig på länsstyrelsen? Ja, de är bara byråkrater. De är bara byråkrater. De läser så som man har sagt till dem att de ska läsa innantill. Vilka? Länsstyrelsen. Men vi kör valdebatt den 25 och vi kommunicerar ut det genom alla våra kanaler klockan 14. Vi kollar lokalen här och sen börjar vi fundera på, vi får ta ansvar lite grann för oss då. Och vem som skulle kunna hålla i detta på ett bra sätt. Och det, syftet är med det här som du förstår, det är att få till en riktigt rejäl och bra debatt med mycket folk, så kommer också våra, vi förtroendevalda se att det här är viktigt. Då tar man med sig det nästa mandatperiod. Och det är det som är också syftet. Det finns en vinst med det så att säga. Ska vi gå vidare till nästa fråga, det är studieresa till Västerås. Vi pratade förra, kommer ni ihåg, vi pratade i under hösten om att göra studieresa till Västerås. Vi pratade främst då förtroendevalda och så hade hela samrådet och främst då Reipa som vi kunde se verksamheter i Västerås. Och vi diskuterade den 8 maj har vi diskuterat som ett förslag till datum. Men då är det samma dag som samråd, 8 maj. Men vänta, fick jag fel då? Var det den 8 maj vi pratade? Nej, då var det inte 8 maj, förlåt. Du råkar ha alla samma dagar. Effektivt. Nej, vi diskuterar nog faktiskt den 24 maj, förlåt, torsdag. Just det. Är ni intresserade av sådant besök? Ja. Då styr vi upp något. Vi försöker åka härifrån tillsammans och sen kommer vi att ställa tillsammans. Förhoppningsvis. Boka buss. Ja. Man får anmäla sig till mig. Ja, men vi kommer skicka ut ett program och en inbjudan så får man anmäla sig. Och sen, vi försöker besöka olika verksamheter i kommunen och olika någon verksamhet. Vi har kontakt med Västerås en gång. Sen ordnar vi lunch och sånt. Kampajajset. Härligt, då blir det studieresa till Västerås den 4 maj va? Tack. Den redan. Sen är för er förtroendevalda om ni behöver följa med och ta det från tjänsten som får ni söka. Bra, då lämnar vi den. Då är det punkt nummer 6, studieresa förskolan kan inte det. Hade du något, Sanna? Jag får ta för protokoll. Från förskolan kan inte det, just. De har mejlat mig. Jag hade så mycket papper så jag har gått ifrån deras mejl. Men vi har fått ett mejl ifrån förskolan om att de önskar lite fortbildning, alltså en studieresa för att vidga sina pedagogiska vyer. Och de frågade lite grann om material och litteratur och sånt där. Och de önskar en studieresa till Finland där de kanske också skulle kunna köpa in material. Pedagogiskt material som är lite svårt att få tag i här och Finland är bra till, de gör mycket bra pedagogiskt material. Så de har ett önskemål om detta och jag sa att vi får lyfta det i samrådet hur vi kan stödja, för att det ingår ju lite grann i förvaltningsområdet ändå för att vidga och kanske bistå med lite fortbildning och så. Men det åligger ju kommunen också, så det här är ju den här balansgången, vad kan förvaltningsområdet gå in med och vad är kommunens egna ansvar i detta. Och vi hade väl ett förslag på det, att vi kunde bistå med resepengar, med inköp av material och sånt som faktiskt hör till alltså förskolans verksamhet, är sånt som förskolan i sådana fall får bekosta själva, men att vi att förvaltningsområdet kan betala resa och logi. De gjorde en fin resa senast och fick ju det redogjort här då, så att jag tycker det känns jättefint. Vi hade ju som sagt en diskussion att kanske begränsa det till själva möjligheten att åka till Finland, men att inte bekosta böcker och material. Så det är vårt förslag. Och sen också att de ska redovisa det inte, precis. Just det. På samma sätt som de gjorde sist. Det, sen kan vi göra något publikt av det där kroppen i UNESCO och liknande. De var jätteinspirerande. Det är det faktiskt. Ja, för 30 år sedan fick jag göra den resan. Och var vi förskollärare härifrån. Ja.
dagar. Och det var helt fantastiskt att se det är olika timmar jobbar i Finland. Mm. Nej, jag tänkte bara att de ska redovisa, men sen tänkte jag också att de kanske skulle sen kunna lägga, för jag tyckte det var så himla bra redovisning förra gången. Mm. De skulle kunna lägga någon film eller någonting på hemsidan. Det är bra. På finska hemsidan, så att om finns det föräldrar då tittar, det kan ju vara. Men det skulle kunna att de har till uppgift lite grann också berättare, spela information, så kanske man får hjälpa dem att göra filmer om det behövs. Men det är alltså från kommunikation. Nej, jag tycker det är rätt. Mm. Är det någon som har... Redovisa och dokumentera gärna med rörliga bilder. Mm. Alltså. Ja, eller bilder och så skriva. För att om de bara redovisar här så är det liksom vi som får veta att det skulle vara bra. Som reklam för kommunen också. Mm. Och för vår verksamhet. Vi får informationen och sen ska det kommuniceras ut till landet. Mm. Det är bra. Mm. Mycket bra. Då skulle kunna filma lite material. Mm. Så det är jättebra. Det kan man verkligen uppmuntra. Mm. Det är inte bara rörliga här istället. Ja. Det är bara att det är något som kommunicerar. De har ju, för föräldrarna så har de det här som kallas för Unicom. Det är ett intranät då. Som man kan kommunicera och där kan man ju också lägga ut. Jag tycker vi uppmuntrar till det att de men det är även på kommunens hemsida så att om det är någon precis. Som är intresserad av förskoleverksamheten som inte vet om kan det. Bra. Ja, kan vi göra så här då? Mm. Bra. Sen har vi nästa punkt som rör lite ditt fögderi. Joel Hallikainen, konsert i Eskilstyrkan. Så här är det. Han har en manager eller någonting i Finland som kontaktade mig för ett tag sedan och frågade om vi möjligtvis kunde vara intresserade av att ha hit honom igen. Jag är en gammal Hallikainen-fan så jag är alltid intresserad, men det är inte bara jag som bestämmer. Det beror lite på om de får tillräckligt många andra ställen att besöka så att det blir en vettig turné för honom, men det ser väl ganska okej ut just nu i alla fall. Jag ska kolla med henne sen så fort jag vet vad vi säger här då. Men vad var det nu? 13 maj, en söndag, var föreslaget datum. Vi hade tänkt en finsk gudstjänst, när folkmusikgudstjänst den dagen, men den kan jag flytta på. Så att det är inget problem så. Kyrkan är redan bokad för den från typ 14 och framåt, så i så fall kan jag bara förlänga bokningen något. Det vi behöver lösa är hur vi tar hand om betalningen, för han vill ha 1700 euro. 17 000 ungefär i svenska pengar. Och min chef har väl sagt att vi kan betala en del av det om vi till exempel kunde dela kostnaden på 3 eller någonting, så att det blir ungefär 5 000 per, så att säga. Vilka är de tre parterna? Va? Vilka är de tre parterna? Jag vet inte, men det var bara, jag tänkte så här, ifall kommunen kan vara med eller pensionärerna och kyrkan eller om det finns någon annan lösning, men hela summan kan vi inte ta för att jag har inte budgeterat några pengar för det. Det borde jag ha vetat i augusti förra året och det var ju inte så. Och jag har ju svarat att pensionärerna är mycket intresserade av detta. Ja. Det var väldigt trevligt sist. Mm. Ja, han är ju väldigt uppskattad i en slag, jag förstår. Ja. Men när Nevala har varit här, nej, inte nu. Ja, så då sa du att man kan inte ta inträdesbiljetten. Kan man inte göra det nu heller? För att Järfälla tar ju varje gång när de har någon i kyrkan. Ja. Är det principiellt i den här kommunen? Det är en principfråga som kyrkorådet tror jag har bestämt hos oss. Att sånt som är liksom vår egen verksamhet, det ska vi inte ta biljetter för. Kommer någon utifrån, typ någon musikskola eller sådär, som inte är kyrkans verksamhet, de kan ta inträdesbiljetter. Men vi har aldrig haft det under de här 17 åren som jag har jobbat här i alla fall. Så. Mm. Vi kan ta kollekt till någonting behjärtansvärt vid dörren, men inte biljetter in. Essa, varsågod. Du får hälsa Loe att jag köpte en skiva utav honom som inte fungerar i CD-spelare, bara i datorn. Oj då. Nej, inte okej. Nej. Då får jag
får jag ska tillbaka pengarna. Om man kommer tillbaka så får du komma, det går säkert att byta det till någon. Ja, nej, men jag tror att det där missnöjet kanske avgjorde att vi kommer säga nej då. Nej, jag ska. Ja, men jag man kollar på YouTube, det finns ju mycket som helst med. Ja, man ska inte köpa sig. Ingen som köper några skivor. Men är vi positiva till detta? Ja. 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 Vi behöver inte fastställa exakt vad vi bör, utan vi går in där och sen får vi hantera det. Du och jag kan ha lite kontakt och med Reibas också, i alla fall med de parterna det handlar om. Ja, finns det flera som vill betala lite så blir det bara... Det ligger för alla förstås. Vi har börjat ha kollektet. Ja, men det var bra, då gör vi så. Sanna får hantera för våra delar. Då får vi kolla hur vi rent praktiskt löser det där med att faktura så att det inte blir en massa onödigt strul. Men det går att lösa. 13 maj var det söndag. Bra. Det är väl mors dag också. Det var en av mina argument till chefen att det är ett bra sätt att fira finska morsdagen. Det tyckte han var viktigt. Det är Christer eller? Ja. Det är bra, det är en klok chef. Bra, då lämnar vi den punkten och noterar datumet. Och sen lämnar vi ordet till Sanna. Ja, just det. Finns det åsikter om klockslag sådär? Alltså, ja, det beror ju förstås lite på vad han kan, men vi kanske också kan ha önskemål. Är det bra med... eftermiddagstid eller... Det tycker jag att ni kan få styra vad som passar er verksamhet bäst. Ja. Så känner fri på det. Okej. Och det är redan vår så det är inte mörkt på kvällen heller. Nej, men precis. Heller. Det är i alla fall, även om det skulle bli kväll så är det inte varken halt eller mörkt. Nej, precis. Ja, säg inte det. Det kan vara halt. Ja, det var bra. Sen kan ni informera exakt vad som till. Då lämnar ordet till dig sen, en rapport från samordnaren. Ja, jag hade tänkt att vi skulle ha presentationsrunda, men vi satte igång här och sen så glömde jag bort det. Jag skulle jättegärna vilja presentera, eller du kan få presentera dig själv, Martin. Ja, några av er har säkert redan träffat mig ganska många gånger också, men jag är alltså finskspråkig webbredaktör här för kommunen och har hand om haninge.se/suomeksi, den finska hemsidan. Och det är ju så att Haninge är inte långt framme när det gäller skola och de här bitarna, utan även långt framme när det gäller den finskspråkiga kommunikationen med medborgarna. Vi har ungefär 175 finskspråkiga webbsidor. Och enligt en mycket inofficiell undersökning så är det långt mer än någon annan kommun i Sverige har på finska. Vanligt är att de har mellan 5 och kanske ända upp till 30 sidor om man talar på andra kommun. Men 175 är det ingen som kommer upp till. Naturligtvis då, om man jämför med 3000 svenskspråkiga sidor så är inte 175 någonting. Men det är de viktigaste sidorna, de i hierarkin som ligger längst upp och där den mesta informationen finns. Så att den här sidstrukturen då, så man har möjlighet att få information i väldigt lång utsträckning redan där på finska. Sen behöver man den detaljerade nivån. Så kan man ju vända sig till de här lotsarna som vi också har en lista på hemsidan. Det vill säga folk inom de olika förvaltningarna som kan hjälpa en på finska. Det här har jag hållit på och byggt upp nu sedan 2015, november tror jag. Och nu är det så pass många sidor så att bara förvalta dem så att säga efter upp min tidsram på 8 timmar i veckan som jag då jobbar med de här frågorna. Har du några frågor kring pensionerade? Ja. Alltså det är verkligen den viktigaste samhällsservicen. Allt det finns rakt av. Allt från bygglov till barn,
omsorg och så vidare. Men sen gör vi också ett informationsblad som du formger och skriver. Ja, just det. Vi har en liten tidning som brukar komma ut cirkus 3 gånger om året med information på finska. Bland annat så kommer jag i nästa nummer att skriva om det här seminariet som vi hade under dagen här. Du kommer att berätta mer om så. Men det är ju för att hålla lite grann på koll på vad som händer i de finskspråkiga kretsarna. Jag vill poängtera att det här är alltså kommuninformation. Det kommer alltid förfrågningar om ska vi skriva om ditten och ska vi skriva om datten och folk vill ha olika saker uppe. Det här är ingen journalistik, det här är kommuninformation. Så att vi går ut med de saker som kommunen vill informera om i det här fallet. Men det kan i vissa fall handla om reportage som till exempel när vi skrev om rejpas i förra numret. Och då ser vi också det som ett ypperligt tillfälle om vi till exempel gör en valdebatt att använda det som kommunikation mot debatten kommer att ske. Kanske lite grann vad det ska innehålla, men det är möjlighet att fylla i, använda den som medel. Men man får gärna, alltså har man kommunfaktor som man vill nå ut med så kan man ju vända sig till mig eller till Martin. Du finns också med på hemsidan som kontakt om man behöver komma i kontakt med dig. Om det är evenemang eller program eller vad som helst. Så. Och vi tänkte, nu håller vi på att arbeta på nummer 1, den här tidningen. Men nummer 2 tänker vi ändå kanske ska, det hamnar ju där i augusti. Och även där kanske plocka upp det här med valet. Och kanske ställa frågor till Haninge-politiker. Om det finns någon specifik fråga som hänger här i luften. Som kanske om man skulle bara fånga en fråga till exempel. Mm. Vad skulle det kunna vara för fråga? Om det så för att grunda den här valdebatten. Precis. Det är jättebra. Verkligen. Verkligen. Så det måste man vara med 3 frågor. 3 frågor. Man hittar 2-3 frågor som alla så att säga, första namn är de man utsöker på. Då börjar jag upp och så kan man fortsätta spåra ut vidare på svaren. Och det kommer nya frågor. Är det gruppledarna då som... Ja, det är de som får inbjuda. Det får ju partierna avgöra, men det är ofta första namnen då. Ja. De får utse sina företrädare, men det är främst om det är första namnen då. Vi riktar oss till första namnen och sen får de hantera det själva. Mm. Eller gruppledarna så får de hantera utse en person. Men det som är väldigt roligt där med 100, jag visste inte om det. Jag visste att vi jobbar mycket med så att det här var ny information till mig. Så nu kan jag sätta en tredje sak som vi är duktiga på. Det första är ju skolan. Det andra är initiativet till att det här politikernätverket. Och det tredje är kommunikationen. Det känns som att det är väldigt bra när vi kan följa på mera saker i den här listan. Sen så finns det mycket saker vi behöver bli bättre på. Men låt oss se det som vi är bra på. Kul. Jätteroligt. Vi kommer också... gå in med en liten annonskampanj, för vi känner ju att det är låg kännedom om den här hemsidan. Så att vi tänker nog annonsera i mitt i Haninge, både på finska och svenska. Vet du om att Haninge kommun har den här hemsidan med samhällsinformation både på svenska eller på finska? Så att vi ska försöka öka kännedomen om hemsidan så att den liksom går ut. Och jag tjatar om det hela tiden, men jag är jätteglad om ni hjälper till att sprida att sidan finns som vi dyker upp som en sammanhang. Och har ni förslag till de här valfrågorna, alltså till den här valspecialen, så vilka frågor ska vi ställa? Så är det jättebra om ni kommer med dem så snart som möjligt. Mm. Det är jättebra. Mm. Bra. Man kan mejla mig. Mycket bra. Mm. Sen hade jag... vi hade ju det här seminariet idag. Det som du sa, Essa, varje gång... Man har lyssnat nu på Lennart Rodin x antal gånger. Men varje gång kommer det någonting nytt. Alltså, om det
historisk eller om det är ny fakta, alltså nytt, det, han är jättebra på det faktiskt. Så det är kul. Och jo, idag presenterar de ju det här lagrådsförslaget och lagen kommer ju troligtvis att skärpas på olika områden. Och då kommer de att träda i kraft från 1 januari 2019. Och en av de här lagförslagen som låg, som jag tror kommer gå igenom, det är att alla kommuner ska ha skyldighet att ha de här mål och riktlinjer, dokument för hur man ska arbeta med minoritetspolitiken. Och Haninge kommun har inget sådant. Så det är ju ett spår som vi har lyft i kommunens verksamhetsplan också, att ett av mina huvuduppgifter detta året är att göra en omvärldsanalys kring hur det ser ut i andra kommuner, hur har man arbetat fram mål och riktlinjer eller program, strategier för sin minoritetspolitik. Jag vet att det finns vissa kommuner som har det, så jag ska sätta mig och läsa det och granska det. Och sen under året så hoppas vi på något sätt att man har kommit fram till ett direktiv att vi under nästa år ska börja formulera ett program eller en strategi på något sätt för minoritetspolitiken. Så ja, det kommer bli lite grann mitt huvudspår så för kring det. Och vad hade jag mer? Jo, Pirko och jag var innan jul också på länsstyrelsen på en hel seminariedag om äldreomsorg. Det var Sametinget som hade ordnat det. Tillsammans med länsstyrelsen, ja. Eller ja, som hade en hel dag seminarium för föreläsare och workshops om äldreomsorg för minoritetsgrupperna. Och vi var på ett... Börjar vi nästan gråta, ja, att bara tanken. Nej, men vi var en av de här workshopparna, så fick man träffa Moa Möcklund som har gjort en film som heter Mia Haluan Kotia, som är meänkieli och betyder jag vill hem, som lyfter frågan om vikten av att få ha sitt eget språk när man blir gammal. Och att hamna på något hem någonstans med bara svensk personal och den förtvivlan där liksom. Och alltså en kort film på kanske 20 minuter. Jag fattade beslutet att det fanns också möjlighet att köpa in filmen, och det har jag gjort. Och med alla rättigheter, så den får visas liksom i olika sammanhang med oss, med varje kommun som avsändare. Så det vill jag också leverera. Ni vill ju låna den lite grann till föreningen. Finns den att låna om man vill titta på den i något sammanhang. Eller om man ska anordna någonting i kommunen med utbildning, alltså med äldreförvaltningen eller någonting sånt. För att det är en stark film som på 20 minuter kan sätta fingret på den här viktiga frågan. Så det vill jag informera om. Den finns i kommunens... Borde göra någonting av det där, men det kan vi återkomma till. Ja. Är det någon som vill titta på den privat bara sådär, så finns den också. Ja, den finns tillgänglig. Är det så, Leo? Jag är utmärksam om att just inom socialtjänstlagen kommer förmodligen vara en bestämmelse som ska ta hänsyn till just den minoritetsfrågan. Att man får det stödet eller ordet sitt eget språk. Och förmodligen kommer det också, när det föreslår att man utarbetar även skollagen, att man ska garantera det här möjligheten att kunna gå i skolan på eget språk. Det är väldigt viktigt utifrån det att alla rektorer, de läser skollagen, men inte andra lagar. Då är det meningen att man ska ta hänsyn till det också. Och vad han också utmanade och vad vi har försökt arbeta med är att genomstyra hela alla kommunala verksamheter och allt som tar hänsyn till de här möjliga aspekterna. Och
det menar jag att varje gång man planerar något när man gör saker och ting som olika förvaltningar som man ska ta hänsyn till minoritetsaspekterna. Jag tycker det är det som är väsentliga i det här sammanhanget. Men också det att det kommer finnas alla kommuner skyldiga att ha en grund trygghet eller garanti för minoriteter i sina egna kommuner oavsett var man bor. Att kunna ge samhällstjänster på deras eget språk som man behöver. Och det är ganska genomgripande lagar som man tänker genomföra, men det är inte helt klart om man ska gå igenom på riksdagen. Lea, varsågod. Ja, det jag tänkte på den här filmen att det vore väldigt bra och, om äldrenämnden och cheferna på äldreförvaltningen kunde se det, för att det är där det hörs. Vi kunde ta alla de här ledningsgrupperna och sådär och se hela filmen tillsammans. Exakt. Mm. Och det är nödvändigt att de ser den. Ja, det är väldigt, väldigt viktigt. Och jag försökte ju låna den, men vi hade ett annat program den dagen. Mm. Så jag tar den till Reipas någon onsdag så får vi titta där. Mm. Och vi vet hur det känns, men kanske inte de här politikerna i kommunen. Mm. Jag frågar, vad finns det för några rättigheter på? Det kan inte vara så att man kan streama den från hemsidan. Så blir det liksom lättare för folk att ta det. Du kan kolla. Ta med dig frågan, Sanna. Ta med dig. Mm. Jag kan mejla med henne och fråga. Hade du något annat, Sanna? Mm. En fråga från kulturförvaltningen har jag. Men vi tar den under övriga frågor då. När det gäller övriga frågor, då är vi där faktiskt. Då har vi ju redan varit inne på det här dagens seminarium om minoritetspolitik. Sammanfattningsvis, det har ju redan redogjorts väldigt mycket. Man kan väl sammanfatta det så här som jag sa i början. Det är att regeringen skärper tonen mot kommunerna. Lagstiftningen förstärks, skollagen och socialtjänstlagen. Det är väldigt klart och tydligt att nu höjer man tonen. Jag bedömer nog att det här kommer att gå igenom enligt i Sveriges riksdag. Det vore jättekonstigt om det inte gjorde det. Så att det är väldigt bra det som kommer. Vi ska se till att när bilderna, vi har ju bilderna från presentationen, så ser vi till att vi skickar ut det till alla med minnesanteckningarna. Det är Lennarts bilder som är en bakgrund och hans förslag, och sen är det då från Erik då, som är vårt regeringskansliet i dagsläget vi skriver sig ifrån. Så att, vi ser till att de kommer. Sen jag tycker det är väldigt viktigt att kommunen tar mer minoritetspolitiken eller minoritetsfrågorna när man har den här introduktionen för nyanställda. För att det saknas idag. Det är väldigt viktigt för alla som är anställda att komma till det. Hur kommer det att se ut? Håll med dig. Det ska vi ta med oss. Vi har det som Sanna är inne på lite grann. Att det finns ju anledning för oss att politiskt ge uppdrag till kommunen som alltid. Så att det kommer vi återkomma till i budget. Men vi lämnar seminariet nu. Det var som sagt väldigt kul att så många kunde vara där också. Jag har ju två frågor, Sanna. Dels är det B, stolt Sverigefin. Och så var det en fråga från kultur- och fritidsförvaltningen. Mm. Jag har ju den stora utmaningen att försöka komma i kontakt med de finsktalande ungdomarna. Jättesvårt. Har ni tips, känner ni aktiva ungdomar, så tar jag gärna emot kontaktuppgifter. Just nu är jag i kontakt med Sverigefinska ungdomsförbundet och de har en helt ny ordförande som heter Ella Torta. Jag tror hon är från Göteborg. Hon bor i Göteborg. Och vi har lite telefonkontakt. De har en utställning som heter Stolt Sverigefinne. Som är ett antal ungdomar som har fått göra via Instagram och sådär. De har också gjort en visuell utställning. Så jag är nyfiken på. Den kan man ha i bibliotek eller olika ställen. Den kan vandra runt. Liksom. Jag skulle tycka att det var lite roligt att få hit den. Jag ska försöka fråga Ella om inte hon vill komma till vårt nästa samrådsmöte också. Så att vi liksom möter. Det är dags att vi möter lite unga, friska villar också. Även om det är fantastiskt bra med den här
vi har en sån stabil grund här. Så det vore kul att åka in lite nu. Vad sa du? Hon är 25 bara. Nej, men då vi bjuder in henne till nästa. Ja. Kan jag gå vidare med den här med utställningen och sådär? Ja, vi får till det. Ja, det är väldigt bra. Ja. Då gör den under maj eller när hon ska vara här. Då. Du får avgöra. Ja. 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 Då jobbar jag vidare med den frågan. Och en fråga från Kultur och fritid är, finns det något som heter Haningesalongen som sker november eller december varje år i kommunen? Och då fick jag en förfrågan om man skulle vilja ha ett finskt inslag där också. Och jag och Kristina Nyman var och såg Godajat i Kungsträdgården i somras när det var Finland 100-festival. Alltså, det är en otroligt häftig manskör. Alltså Godajat betyder skrikarna. Så de står, känner ni till dem? De står ju, alltså det är en skrikkör och det är män som, de är läckra faktiskt. Läckra. Jag skulle tycka att det var jättespännande att få hit dem. Det är udda, men det är roligt och det, alltså man får jättemycket kraft av dem. Jag är positiv, men jag sa att jag måste såklart fråga med samrådet och kolla att det är okej. Okay. Jag har haft lite mejlkontakt med dem, med körledaren, och han blev eld och lågor och tyckte att det var jättespännande. Och då skulle de kanske också, precis som Hallikainen då, se om det går att göra någon slags turné för att få ner resekostnader och sånt där. Men bara en förfrågan. Om det är utsett så kanske vi kan fixa något i kyrkan också. Det är bra akustik i kyrkan. Ja, nej, alltså jag har ju hört skjuta att jag tycker det är helt okej. Men jag är lite mot det här att varje gång det ska vara någonting finsk så är det någonting så väldigt, väldigt udda. Så att vi är ju udda. Ja, vi är udda. Jag tänkte dig, men jag vågar inte säga det. Det finns väl något tråkigt finns det också, menar du? Nej. Ja, det vill vi inte se. Det vill vi inte se. Nej, jag vill alltså finsk humor till exempel. Vad är det? Vad är det? Ja, men herre, just. Men där har vi också, men där kan vi fylla med Haningedagen, kan vi plocka in annat. Det behöver inte vara något knepigt. Ursäkta, Sanna, jag lyssnar inte på vart skulle hota jag vara. Vad är det för tillställning du pratar om? Haningesalongen. Haningesalongen. Ja. Om det är Haningesalongen eller om det var... Menar du öppningen eller när det är Haningesalongen nu eller är det något annat sån här kultur? För de delar ut kulturstipendium och sånt också. Det kanske är en annan dag. Jag vet inte tillsammans. Någonting. Nu blev jag osäker på mitt huvud börjar ta slut nu. Så jag är osäker på om det var Haningesalongen eller om det är ytterligare ett kulturevenemang som sker sent på året i alla fall. Skicka e-post när du blir klar i huvudet. Frågan är bara om vi kan gå vidare med det här med hotell. Om det blir till en rimlig kostnad alltså. För då, det är ju en stor kör och vi kan ju inte betala alltså resa och logi för... Nej, men kolla vad det kostar. Jag går vidare med Otajat, det är bara, vi hade en synpunkt, vi kollade vidare på hur det kostar, så får ni fundera på det. Jag tänkte bara så här, jag föreslog Miriam Bryan som faktiskt talar alldeles flytande finska, men det tyckte alla att det skulle locka ungdomar, medan Otajat. Men jag har skrivit upp henne på Haningedagen som förslag. Men det har kostat så mycket. Ja, men det gör ju alla. Vi kollar på hotet i kulturarrangemanget och sen behöver vi inte landa exakt idag, för men det handlar om kostnader också. Utan vi tittar på hotet i kulturarrangemanget. Ungdomarna kommer när det är hotet, för att de skriker ju själva så här. Vi skulle kunna ha dem till ett av våra möten, eller så ska vi ha ett möte där vi skriker till varandra, eller, som ett vanligt finns. Jag var på finska ambassaden så sa jag, finnar, de bara, vad heter det, de bara bråkar.
gista. Jag använder något begrepp så att det är ganska bra. Vi käbblar lite med varandra. Det är ganska hård ton. Så var det en person från Göteborg, hon var också panel. Hon reagerade väldigt starkt på det här, så att det var en nitbild av Sverigefinland. Jag sa att nej, men det var kom till våra samråd och så får det se hur uppdaterat vi har. Men vi lämnar den punkten, nu jobbar vi vidare på den med hot och hjärt. De har ju varit på Allsång på Skansen också, så de är rema. Bra, då har vi kommit till punkt nummer 10 då. Kommande möten 2018. Vi har ju sagt, här står det nu tre datum och det är 8 maj, 21 augusti och 27 november. Men när det gäller den 21 augusti så beslöt vi att vi inställer in det. Vi har fokus på debatten som kommer den 25 augusti. Och sen den 27 november är ju sista samrådet för den här mandatperioden. Så då kan vi kanske ha lättat lite åt eller sådär, mingla lite. Ha lite trevligt. Vi lägger 4 år bakom oss, eller 4 år just under bältet. Så med det så tänkte jag avsluta kvällens möte. Stort tack för att ni kom. Exakt. Jag förstår. Jag missade lite vad du sa där sist när vi pratade om seminariet. Var det någonting jag borde ha tagit med i Får jag tillägga att jag började med att jag blev tillställd att jag får inte öppna munnen av kristallarna som sa att jag får inte yttra mig under mig. Det är inte så. Ja, så är det. Typ hur man når er. Aha. Ja. Hur man når oss. Har ni något visitkort? Jag kan ge er mitt visitkort. Alltså, oss pensionärer menar du? Ja, de häftiga häxorna. Det är vi det. Hej, pass. Varsågod. Ja, jag kan ta den. Ja. Och jag ska skriva upp mitt namn där också. Ja, vi är ju på södra jordbruken 181. Jasså? Mm, där har vi vår lokal. Annars kan du skriva upp det. Jag hade någonstans. Nej, men det var inte i den här väskan. Vänta jag. Jag har nämligen ett visitkort. Det här är från finska krigsveteraner, men där står mitt namn. Oj då, här, är du krigsveteran också? Nej, men min pappa var, och jag har varit socialrådgivare för de 11 år här i Sverige. Hela Sverige har varit mitt område, som du hör så jag pratar. Det här telefonnumret kan vi stryka, jag skriver mitt eget här. Ja. Så ni håller på i jordbruk också? Ja, onsdagar har vi onsdagsreffen mellan 12 och 1 i regel. Och sen har vi ju lite qigong. Och så har vi, sen bakar vi finska piroger. Vad fint. Ja, över 10 000 per år. Wow. Mm. Säljer ni dem? Jo, vi säljer dem. Mm. Tack så jättemycket. Hirko. Ja. Det var ju jätteroligt. Men... Det